Tjena YouTube! Det blev ett spontanköp i alla fall. Lite still. Viper 499 kronor. 25 skott 30 mm. Krutvikt 462,5 gram krut. Den är köpt hos fyrverkerigården. Exchange Fireworks. Så jag tänker att ja, vi går ut och smäller den. Let's go! Kör vi en Viper. Let's go! Nu kör vi YouTube!